Ja, jag har kommit på en jättebra sak som jag alltid gör. Och det är så här att om det är så, är du trött på din sambo? Är du trött på din fru? Är du trött på din partners tjatande? Är du orolig för din tonåring? Då skickar du dem till mig. Där uppe vid det lilla fönstret. Det är ett utrymme där som vi har byggt in. Jaha. Men det är väldigt lätt att öppna en liten lucka. Från det rummet som är nedanför finns det en lucka upp. Och det är jättepraktiskt för att... Titta. Det är stängt där. Och sen tänkte jag ta 700 kronor per dygn. Då ingår det en skorpa, en kaka på fredagkvällarna. Och vatten faktiskt. Och blir det för gapigt och skrikigt, då åker vi hemifrån. Vi har inga grannar. De eldade upp sitt hus i vintras. Och sommargästerna som bor lite längre bort, ja, de är aldrig här. Hör av er. Jag fixar din partner, ditt barn, din ungdom, din gamla mamma och svärmor.